32 eller på matte 2b och matte 2b ser vux 2404. Skriv som en enda potens. Jag har klistrat in här för kära potenslagarna som jag har gått igenom i min genomgång då. Jag ska bara ta den så lite närmare. Så att ni ser. Den här ser ut som den. Så ska vi använda den. Så den här ser ut som den. Så jag ska använda EA. Så har jag 5 upphöjt till 7 plus 2. Så får jag 5 upphöjt till 9. Och i B ser ut som den här. Om ni kommer ihåg det så har jag x upphöjt till 6 minus 4. Så får x upphöjt till 2. C. Som ni ser den nu. Den här hela. Och så finns exponent där. Och sen parentesen för exponent. Och sen basen där. Ser ut exakt samma som den här. En bas, exponent och sen parentes, exponent. Det skulle se ut så här. 2. Skulle se ut så här. Basen. Och sen produkten av den exponenten. 5 gånger 2. Så 2 upphöjt till 10. Och sen D. D. Har vi exakt samma som den här igen, som A då. Så har vi 2 upphöjt till 6 plus 1. Om den säger ingenting så det måste vara 1 som exponent. Har vi 2 upphöjt till 7.